Hej och välkommen tillbaka. Det är jag som är Nick Agrian. Jag ska gå igenom 4.3 i kapitel 4 i matematik 5000. Ja, alla matte 2-kurser då, som ni ser där. Och det här delkapitel handlar om normalfördelning. Hur kan man förstå normalfördelning? Ja. För att introducera principen av den är att normalfördelning så använder man när standardavvikelser eller avvikelserna inte så långt ifrån varandra. Så om man vill se produktionen till exempel, om de inte avviker så mycket, så vill man se det hur många procent som inte avviker för mycket. Det handlar om procent också. Så normal fördelning, fördelat material, så handlar om procent, handlar om statistik naturligtvis, och handlar om symmetri, handlar om medelvärde och standardavvikelse. Så om du har inte lärt dig att standardavvikelse, då är lika bra att gå tillbaka till den. Jag har också videoföreläsning på den, och jag har också läst nästan alla uppgifter i alla fall i boken för matte 2b, matte 2c och matte 2bc. Okay. Ska vi börja genom kanske att berätta lite om den här företaget då. Ett företag har en gammal och en ny maskin som förpackat kaffe i 500 gram påsar. Tobias, som arbetar i företagets laboratorium, väger 200 slumpvis valda påsar från varje maskin och presenterar mätresultaten på följande sätt. Så han såg här, som ni ser det. Okay. Och den här, den nya maskinen då. Om man tittar på en exakt lika, medelvärde exakt lika. Sen variationsbredd 24 och 16 här. Ser man redan att det är lite tajtare här i den här maskinen då. Men i standardavvikelse man kan se ännu bättre. Alltså 5 betyder att plus minus 5 ändrar här. Och plus minus 3 istället här. Den här är lite toppen här är lite bredare än den här. Den här också ett sätt att berätta att de är tajtare om toppen är inte så bred. Om det är så bred så lite. Om det är inte så tajta, om man säger så. Varför man vill ha såna saker? Jo, särskilt i produktionen till exempel. Vill ni ha exakt lika stora flip-flops till exempel. Lika långa. Så man måste kunna mäta dem och sätta in dem i så här. Om de är för spridda, det kanske inte är så bra. Kanske det kommer tillbaka och återkallar istället. Men om till, den här nu då, till exempel. Att här den gamla maskinen så är det ibland är det 500, ibland inte så mycket. Så, eller ibland för mycket. Så. Men den nya maskinen gör jobbet lite bättre. Det här är också ett resonemang för många företag för att köpa nya saker, nya maskiner då. Här i normalfördelning står det här nu, som ni ser här nu, så lägger jag kanske där uppe så att ni ser ännu bättre. Den ser ut så här hela tiden. Den ändrar inte sig. Okej. Okay. Och sen det står här att the bell curve eller klockformad då, som en klockformad. Kanske ni ser nästan likadan, inte riktigt, men på grund av symmetri som ni har sett innan i till exempel undergrads funktion till exempel, har vi sett symmetri. Det betyder medelvärde är symmetri. Och sen de är lika stor i varsin sida då. Och så det första skillnaden mellan medelvärde och standardavvikelse är
34,1% och sen 34,1% då. Hela den här. Jag skulle vilja visa. Ni har ju 68,2 här. Och sen om det är andra stegna då, det är 95,4 redan. Och sen 2,3 där då. Det är den som vi kommer att använda. Jag kommer att använda den som finns i er formelblad. Som ni kommer att få använda i alla fall i provet. Det finns många exempel som vi kan använda. Till exempel vi ska testa alla friska personer. Och testar vi deras blodtryck. Så vi hoppas att de flesta är under i den här då. 68,2 redan. De advikar inte så ofta. Morgontemperatur i Stockholm 4 april de senaste 75 åren. Det hoppas de verkligen att de är stor här. Om det avviker för mycket så det betyder att det är någonting är fel med naturen till exempel. Längden hos 20-åriga svenska män till exempel vill man se där. Och om någon avviker till exempel för kort så det betyder att den inte är svensk som jag. Eller för lång så kanske det är någonting fel också med den mannen till exempel. Vilken vikten är hos äpplen av en viss sort, alltså en sort bara. Så kanske vi kan ha här åtminstone, den avviker inte så mycket. Den här använder man mycket i tillverkningsföretag då. Så att inte avviker så mycket. Den jag skulle gå igenom lite grann om beteckningarna. Den här my. Det handlar, förut så hade ni den här. X. Den. Den här är när det är inte grupperad. Alltså du har en variabel bara. 5 stycken, 10 stycken. Oftast använder man den här. Men om det är grupperad till exempel. Jag kan visa här. Och gruppera den här. Alltså många antal till exempel. I tabellform. Det finns frekvens. 2 variabel som vi har använt. Så använder man istället my. Och sen har vi använt också s. För att berätta om standardavvikelse. Men nu är det sigma. Grekiska bokstäver kommer ni att använda. Så kom ihåg det nu. My är medelvärde. Och sigma är standardavvikelse. Ska vi titta på några exempel nu då. Här. Ett normalt fördelat material har medelvärde 50 som ni ser här nu. Och standardavvikelse 10. Så det är plus 10, det är därför det blev 60. Plus 10, minus 10, det blev 40. Minus 10 till blev 30 som ni ser här nu. Hur många procent av observationerna ligger inom det färgade området? Så alltså så här då 13, här hoppas att ni ser vad jag pekar nu. 13,6, 34,6, 1 och 34,1. Det här är 68,2 redan plus 13,6. Så om ni vill skriver ni här. 34,1. Adderar med 34,1. Och sen 13,6. Så har vi 8. 8, 11. Så 6. 81,8%. Som finns i den. Så tar vi bin då. Just det, jag glömde berätta att hela den här under från ditåt till ditåt är 100%. Så om ni ser så här redan, den här tail på engelska. Vad heter det på? Svansen. Svansen, den här svansen är 2,3%. Så istället om du adderar varsin där, då kan använda som ni har lärt er att man kan faktiskt göra så. 100% minus 2,3
5%, så har vi 97,7%. Alltså där den här är 97,7%.